Vi behöver väl komma iväg nu va? Vart är han? Det är lite strul med Daniel. Har det hänt något? Har det hänt något? Ja, men han är... Vad dålig? Ja, han var lite. Jag tror det är Polen som sparkar. Men vi kommer snart. Har han sagt någonting eller vad? Han tog ganska mycket stryk sist. Är det han nått toppen av det här? Vad är det som händer? Han vill inte vara med mer. Du vill inte vara med mer. Nej, jag känner att det blir för mycket. Alltså, Polen var så pass grovt. Det var så pass grovt liksom att jag tänkte kommer jag därifrån levande liksom. Det var en annan nivå. Ja. Vad fan händer? Han drog sig benet. Va? Oh, jävlar. Jag ramlade ner för trappan. Visst, ni fick ju uppleva det som hände mig. Men ni var inte mig. Så att, förstår ni? Alltså, det tog på mig väldigt hårt. Så jag fattar det. Men det är ju jävligt surt att inte ha med dig. För det är ju svinviktigt för det här programmet. Ja, jag backar upp i slut, men jag hoppas att det inte är slutgiltigt, att du ändå känner att när det har lugnat ner sig så kanske du tycker det är kul och intressant igen. Men att just nu att man får ta ett break. Jag vill göra tillbaka dig så fort det går. Mm. Jag vet, men jag tänker samtidigt, ni har ju LaxTon och mediumet Andreas och Jocke, Jonna och Johanna, och jag tänker att vi får, jag vet inte. Det... Men vi har ingen Daniel då. Nej, jag vet. Men vi får gå ut och snacka med de andra. Jag uppskattar i alla fall att ni respekterar mitt beslut. Tjena grabbar. Tjena. Hallå. Vad händer? Jag orkar inte medverka mer efter allt som hänt, speciellt efter Polen. Så jag kommer sluta här och ni kommer få fortsätta utan mig. Du ska inte vara med alls? Nej. Aldrig mer? Det får vi se, men just nu känner jag nej. Såklart det är ledsamt att jag inte är kvar, alltså både för mig själv och för teamet. Men någonstans så måste jag också tänka på mig själv. Det var så sjuka saker som hände i Polen. Jag kunde ha dött liksom. Ändå bra att du följer din känsla, Daniel. Man ska ju inte må dåligt när vi gör det här, för det är ju påfrestande liksom. Ja, tråkigt alltså, för oss. Det är väldigt tråkigt, men det ska ju såklart inte. Jag tror det kommer gå jättebra för er ändå. Ni har ju ett jättefint gäng fortfarande, så att jag tror att det kommer gå skitbra. Vi kommer sakna. Var försiktig, jag bara. Tack, brorsan. Bra att du följer hjärtat. Ja. Inte var deppig nu. Nej, men det är tråkigt självklart, men jag respekterar. Det är team. Nej, du får fan en kram. Du är dina bumbikramar. Det kommer märkas att du är borta. Ja, men alltså, energi och glädje sprider den här. Ja, verkligen. Jag mår inte bra. Jag är rädd för min säkerhet. Jag är rädd för min hälsa. Det är inte värt det. Jag har en liten hund och... Sambo och hus, det får räcka nu. Fan, tråkigt. Vi har förlorat lite tid nu. Det vi vet är att det är ett kloster där munkar har bedrivit satanistiska ritualer. Vad jag har hört så finns det inga möbler överhuvudtaget, utan det är helt rensat. Ingenting alls? Ingenting alls. Jag ser det som positivt. För om det finns någonting där, förstå att inte kunna påverka föremål, så tänker jag, lägger vi fram en badboll eller någonting. Precis. Så kanske vi kan få en framgårdens effekt att den slår till den. Mm. Det är intressant, om vi adderar till föremål eller utrustning, teknik eller annat som jag med, så kanske det som inte ska vara där, att den vill påverka och flytta på det. Absolut. Sen ska det ju finnas någon angränsande kyrka av något slag, där det finns någon myt om man spelar en melodi på ett visst sätt så ska man... Ja, men du kan det där bättre. Ja, enligt sägen så spelar man den här melodin då på ett visst sätt så ska det frigöra onda makter då. Men vet vi vad melodin är? De hittade noter där som då ska vara djävulens melodi. Och spelar man den vanligt framlänges så ska det på något sätt skydda. Men spelar du den baklänges så ska du då frigöra onda krafter. Jag vet inte om någon har spelat den baklänges innan eller om vi kommer vara de första. Och ni vet ju alla vad jag tycker om det här med onda makter och tillkall och så vidare. Så att som vanligt så är det ju på egen risk. Mm.
Sen har vi ytterligare en kyrkogård som ligger åt andra hållet, 200 meter ungefär. Och där ska ju de här munkarna, de ska ju ligga där och det ska vara helt igenväxt. Så det är också en intressant plats. Och det är ju Italiens mest hemsökta plats, säger de ju. Mm. Så där ska vi ju bära med oss. Mm. Kör vi. Cirka 10 mil sydväst om Milano, där landskapet breder ut sig i slätter och våtmark, står det historiska klostret Lucidio Abbey. Redan år 1123 stod det mäktiga klostret klart och inhyste 1000 munkar, präster och lekbröder. Munkarna lärde sig snabbt ta tillvara på den våta marken i området och under de första 100 åren blev de välkända för sin produktion av heligt ris. Historierna om Lucidio Abbey är många. Men 1689 hände något som skulle förändra klostret för evigt och som också blev början på dess förfall. I den närliggande kyrkan Chiesa della Madonna delle Vigne utfördes då en häxsabbat för att åkalla djävulen. Genom svart magi och ritualer ska man fått munkarna i klostret att vända kyrkan ryggen och istället vända sig till mörkret och mörkrets furste. Guds tron byttes mot dekadens och perversioner. Våldtäkt, mord och satanistiska ritualer blev vardag i det förr så dygdiga klostret. De fördömda munkarnas skräckvälde kom att avslutas när den katolska kyrkan grep in och stängde ner klostret. Men kyrkan Chiesa della Madonna delle Vigne övergavs då den ansågs besitta krafter så onda att inte ens katolska kyrkans präster kunde betvinga dem. Det sägs att några av munkarna lyckades rymma, men de flesta ställdes inför rätta i klostrets Judgment Hall, eller Chapter Room, som det heter idag. Munkarna dömdes till skoningslösa avrättningar och begravdes sen på den närliggande kyrkogården Cimitero di Darola. Idag drivs gården som en risfarm i privat regi och de tar emot besökare i de vackra klosterbyggnaderna. Men dess mörka förflutna gör sig ständigt påmint. Många besökare vittnar om mörka skepnader som rör sig i salarna. Höga ljud och fotsteg som ekar genom rummen. Men det märkligaste fenomenet sker i det så kallade Chapter Room, där en pelare fått namnet Den gråtande pelaren, då en märklig vätska ofta samlas vid dess fot, trots att det inte finns några spår efter läckor. Många tror att det är de fördömda munkarnas tårar som tränger sig fram från den andra sidan. Nu har teamet redan tappat en viktig kugge i gruppen. Frågan är om de är starka nog för att möta krafterna på Lucidio Abbey. Det är maffigt alltså. Ja, det ser riktigt häftigt ut. Så det är väldigt stort. Det här rummet ska vi hålla koll på. För här finns det en gråtande pelare. Okay. Där det ska rinna vatten ifrån er. Och de vet inte varför, för de har inte hittat någon läcka. Så där ska vi kolla på. Ja, det måste vi göra någon test och se om vi kan få det där att funka. Om det inte läcker från taket. Den här platsen sticker ut lite grann mot andra platser vi har varit på. Det är munkar som alltså, tar ihjäl och förgriper sig på folk. Bara där känns det som att där skulle det kunna vara en ingång till att vi får uppleva någonting riktigt, riktigt speciellt.
Det här med melodin där, det är ju riktigt häftigt. Bara mäta. Vi lägger ut instrument och mäter. Händer det någonting i rummet när vi spelar den här låten framåt? Eller händer det när vi spelar den baklänges? Alltså intuitivt redan nu känns det som att den här kyrkan som är en liten bit därifrån, den har verkligen fångat mitt intresse. Det känns verkligen som att det är något riktigt mörkt. På en sån här plats där det också har varit andligt arbete. Allt andligt arbete gör ett avtryck, oavsett om det är av godo eller ondo. Och här har vi både och. Min erfarenhet är att de här platserna kan bli enormt laddade. Jag har en klump i magen. Mm. Vi har ju tappat en person nu på grund av skador, mående. Och efter att det har hänt så åker vi vidare. Det är liksom djävulen finns där man har våldtagit folk. Det är liksom jättehemska saker har hänt. Det finns någon melodi som framkallar djävulen. Vi bara åker dit. Så jag vet inte liksom om vi är dumma i huvudet eller om vi liksom bara tycker att det är för intressant för att inte göra det. Skulle jag bli slängd i golvet som Daniel eller nerputtad för en trapp eller vad som hände där, då vet jag inte. Jag hade nog inte velat stanna. En medlem som är förlorad är en medlem för mycket. Att göra spökjakt utan Daniel, det är som att ge sig ut med en bil utan ett reservdäck. Daniel var vårt reservdäck när vi fick punka som team, när det var tuffa utredningar. Då var det oftast Daniels glädje som lyfte gruppen. Jag fattar ju ändå honom för att det är ju mig han skriver till när han inte mår bra. Och jag vet ju hur det här har påverkat hans andra jobb med företag och sånt. När han kommer hem så fortsätter det här. Vi har ju haft kontakt efter inspelningarna där han verkligen kämpar med det här. Så att jag förstår honom, det är helt rätt beslut. Känner man att man inte orkar mer längre så då ska man lägga ner. Jag hoppas ju att han återhämtar sig och att han liksom vill komma tillbaka. Han kommer ju fattas oss, så är det ju. Vi fick ju mer än vad vi bett om i Polen. Vi kan faktiskt bli fysiskt skadade. Och det är väl det som är en orolig grej i det hela också. Hur mycket vågar man pusha fram det här? Hur långt vågar man gå? Det är lite coolt för det heter ju Lucedio. Och det är två ord, luce och dio, vilket betyder på italienska ljus och gud. Och refererar till ljusbringaren, det vill säga vem? Lucifer då. Ja, djävulen. Det är intressant. Och lite skrämmande faktiskt. För då... Är det här eller? Ja, det här. Wow. Sjukt stort och mäktigt ställe. Mm. Alltså, undrar hur många kvadrat här är. Det är ju hur mycket som helst. Det där som oroar mig lite med att hinna med allt innan det mörknar och liksom få en bild vart hotspotsen. För vi har ju som sagt på kyrkan där borta där munkarna gjorde den här ritualen. Vi har kyrkogården där och sen har vi den här enorma ytan. Mm. Så vi kommer behöva dela upp oss. Mm. Jag är ju sugen på kyrkan och det vet jag att du också är. Alltså jag dras ju dit. Och jag måste ju ta reda på varför. Så enkelt är det ju. Kyrkogården. Ja, jag tar den gärna. Mm-hmm. Johanna, vi kör nu. Ta den för min skull. Okay. Och då stannar Niklas och Jonna och köker så gott ni kan. Mm. Ja, vi försöker täcka av så mycket och bara gå runt och känna och se hur det ser ut. Och få en uppfattning hur stort det här är egentligen. Det gäller att hitta hotspots. Mm. Mm. För vi kommer ju bara kunna dokumentera med övervakningskamerorna här. Mm. Så får vi sätta handkameror på de andra ställena och se i efterhand vad vi har fått fram. Mm. Men ska vi hjälpa er att packa ur lite i alla fall innan vi drar? Jäklar.
Lyssna på det. Amen. Så hade Daniel sagt. Han var här. Jag vet. Alltså det kanske kommer låta lite märkligt, för det är bara vi här. Men det känns som att vi är inte ensamma. Det är jättekonstig känsla, för det känns som att vi är liksom iakttagna här. Jag tror att det finns nog både gott och ont här. Ska vi röra på oss? Då drar vi. Jag har egentligen två känningar inför den här natten. Det ena är ju att jag så starkt dras till den här kyrkan. Och det andra är att jag tror att vi har att göra med någonting som inte bara är en legend, utan vi kommer att upptäcka att det är en sanning. Wow. Oj, vad det inte var lika... Kände du att det ändå var så lite... Det är lite som det Andreas sa. Alltså vilket eko det är. Mm. Så här skulle man kunna höra en knapp noll förfalla bara så här, om man är helt tyst. Alltså jag tänker så här, nu när det är ljus är det ju bara fint här. Då tänker man så här, åh gud vilken fin lokal att ha bröllopsfest i. Eller alltså så här, det blir liksom, det känns som att det är positiva känslor här nu. Och att det liksom är, men jag vet ju också att så fort det blir mörkt, då kommer jag ju fan inte ens våga vara i det här rummet. Jag känner mig som uttittad. Det är som att, jag märker också att vi pratar tystare. Mm. Som att vi är på biblioteket eller någonting. Det här också, hur mäktigt som helst. Här är ju The Gallery. Mm. Och det är som en mellan... gång här. En passage. Alltså, ja. Tänk dig när de går här, munkarna. Hur de på, vad passerar varandra. På väg till bibliotek eller vad som helst. Mm. Så skumkänsla det här. Wow. Wow. Oj, oj, oj. Det påminner mycket om det första rummet. Okej, det här rummet tyckte jag var det som var lite läskigast. Det är vackert alltså, men jag tror fasen att det kommer bli sjukt. Alltså när solen går ner, det kommer vända liksom. Det där är också igenmurade passager. Det här rummet har inte ens med här i planeringen, så det här är nyöppnat eller någonting. Mm. Men det där är intressant, att de har dragit igen om det har varit passager där. Men det köpte rummet på baksidan av det, tror jag. Vi måste ju dit... Utvägen. Jävlar. Dit in måste det vara. Där? Ja. Men alltså, här ska det vara jättemycket orm. Men om det där är den normala passagen in, och där inne döms man, mm, så har ju folk gått den sista stegen här, mm, innan de blir dömda till... döden eller vad som helst. Exakt. Eller vad har hänt där liksom? Det är så jäkla avkapat och så här. Har det varit någonting i väggarna där som har bara... Vad var det? Jag vet inte. Du får ju först. Mm. Pillar of Tears tror jag är där. Det ska rinna vätska eller vad? Här har vi något som oxiderat och blivit så här rostigt. Mm. Det är ju som att det är eroderat av vatten. När man tänker då så här, om överste prästen dömer munkarna till döden här inne. Kolla här, tänk om det här är deras sätt att visa sig efteråt, med tårar. Men alltså man ser att någonting har ju runnit, alltså man ser ju där man mörkar. Så tänk då, nu ser vi att den är torr. Ja. Tänk om vi kommer tillbaka då och sen liksom är den blöt. Ja, det här måste vi verkligen sätta upp övervaka i. Jo, definitivt. Och här måste vi provocera, det förstår du va? Jag funderar på hur vi ska göra där. Om man ska kunna lägga papper på botten runt den. Smart. Och så se om det har blivit någon förändring. Om det här har varit typ som en rättssal för dem, så tycker jag vi ska också sätta något som nästan hånar dem. Typ en boll eller en leksak mitt i det. Mm, exakt. Så vi ser om den sticker. Nej, jag får fan huvudvärk in. Vi får ju se hur vi tar oss in dit då. Om det är någon liten väg eller om vi måste gå en bit. Ja, det
Det enda jag vet är att det står helt lämnat vind för våg. Det är ingen som sköter om det ens? Nej, det tror jag inte. Alltså jag känner när vi närmar oss där, ödekyrkor kan vara jävligt vackra och trevliga, sällsamma platser. Men ju närmare vi kommer nu så känner jag bara ett växande obehag. Det oroar mig lite att det kommer så tidigt. Känner du det nu? Ja, det känns... När vi var inne i klostret, då var det så här en välkomnande känsla. Ja. Blandat med något annat, men där är... Det är ingenting bra där. Det är någonting... Ja, vi får se. Ja, de skulle ha gjort mycket sjuka saker där. Det var där allting började. För det var ju där som var upprinnelsen till allt som hände i klostret. Kommer inte längre. Okej, då får vi knalla sista biten då. Hur nära är vi, tror du? Se, man kan se tornet härifrån. Det är ju en viss känsla, man känner sig tung. Ja, det är den här känslan som jag pratade med bilen. Den blir inte mindre när man kommer hit. Hur är det? Ja, ingen bra känsla. Och det är liksom ljust. Det här kan vara bland de mest obehagliga byggnaderna jag har sett. Det ligger mitt ute i skogen, det är igenväxt, det ser ut som någonting från en skräckfilm. Och du känner att det inte är bra. Den här kraften emanerar ur byggnaden. Det där är massa skyddsrunor som någon har sprayat hit. Skydd för vadå? Skydd för onda makter. Det här är någon som utövar någon form av magi. Det här var ju bara skit creepy alltså. Okej, så här är det alltså. Ja. Och vädret, nu börjar det regna här också. Men det här är alltså som det sägs att de här munkarna ska ligga begravda. Ja. Men kolla vilken entré alltså. Ja, alltså det känns så konstigt att de har gjort det så fint för dem. Alltså om de var liksom så hemska människor så har de fått en sån fin begravningsplats. Ja. För det har ju säkert varit jättefint här. Ser du att det är typ ett kapell, alltså någonting så här. Här? Ja, men längst fram. Så är det en byggnad, typ. Men det är ju ingen klassisk så här, kyrkogård. Men här är det ju, måste det vara som de är begravda då, i den här. Ja, kolla, här är det ju. Vad coolt. Här har det ju varit. De har verkligen staplat dem, alltså. Eller hur? Tagit sönder. Ja, men då innan har de alltså legat i väggen. Mer eller mindre. Ja, men precis. Det här var lite creepy ändå. Ja, det är ju inte lik någonting man har sett förut. Nej. Alltså visst att de har en fin plats, men det känns alltså ganska liksom groteskt, makabert, vad säger man? Att, alltså det ändå har varit tjocka väggar, du ser ju där. Ja, verkligen. Men här, som du säger, det här är ju en plats i alla fall som de har varit i. Wow. Det här var lite halvcreepy. Ja, jäklar, vad sjukt. Men det här måste ju vara kapellet då. Det är här man liksom fick se dem dö, eller se dem döda innan de begravdes. Ja. Precis, en öppen kista som man fick titta på dem. Alltså jag kan tänka mig att det är väldigt annan känsla att gå här när det blir mörkt sen. Ja, ja. Också om man tänker på var vi är, alltså det är ändå en kyrkogård och det är ju någonstans där man skulle kunna få kontakt med just dem som kanske är just här. Men får du någon så här speciell känsla när du står inne? Alltså, eller känner du av, eller är det bara
Alltså jag har lite svårt att andas, men jag vet inte om det har med att göra av alla de här växterna typ, att det luktar brännässlor, eller om det faktiskt är ett tryck typ. Mm. Men jag andas inte som jag gör där ute. Nej. Det kan bli intressant att se om vi får något utslag på tekniken här. För här finns det verkligen, det finns ju ingen el, det finns ju ingenting som kan påverka av naturlig orsak. Så att, förutom en jäkla massa kroppar. I så fall. Det här var ju bara skit creepy alltså. Jävla läskigt ställe alltså. Ja. Känner mig tung. Det här är ju inte favoritplatsen jag hade valt att vara på natten i alla fall. De som har tänt ljus. Det som är här. Folk kommer hit än idag och interagerar med den här kraften. Med den här energin. På samma sätt som munkarna gjorde. Några är här. För att stänga in den. Det är tydligt, det ser man på märkena utanpå byggnaden. Men andra kommer hit för att väcka den. Som något de har tänt ljus och de har ju lagt blommor här också. Mm. Andreas? Mm? Är det där noterna? Det är ju en orgel målad på väggen och sen är det ett notblad över. Det är ju det. Jävla gåsar. Ja, det. Vi måste ju tillbaka hit i natt sen. Och att vi går till botten med det där med noterna. Tony har ju melodin. Att vi spelar upp den. Mm. Jag avråder starkt från att göra det. Om det överhuvudtaget finns något samband. Så det som är på den här platsen ska vi inte mucka med. Men de hittade alltså noterna i själva den här kyrkan någonstans här inne. Mm. Tror du att allt som har hänt på klostret eller det som är på klostret har sitt ursprung här? Jag skulle bli väldigt överraskad om det inte är så. Så här är liksom källan? Ja, alltså här är det sånt kraft där inne. Och den är inte av godo. Det här är en ond energi. Här pratar vi ren och skär ondska. Känslan som jag får i den här mörka energin, det är samma känsla som uppe på vinden i Polen. Fast ännu värre. Jag behöver ta reda på vad vi har att göra med. Så att jag tänker att jag sticker gärna upp hit när mörkret faller sen. När det liksom är alldeles tyst, fåglarna har somnat. Med handkamera. Och... Men det är bra, då kan du känna in innan vi drar hit i natt sen. Mm. Och kanske få ett hum om vad som finns här. Jag ser inte fram emot det, samtidigt är så här... När vi jobbar med någonting som vi inte vet vad det är för något, som är så här kraftfullt, så kommer det bli tufft i natt. Jag vet inte vad vi har att göra med. Andreas är ju mer påverkad än någonsin. Han säger ju att det här är den värsta platsen han någonsin har varit på. Och jag älskar ju det här på något sätt. För det är alltså en bra spökhistoria, även om det inte stämmer. Man blir peppad. Det finns någonting att ta på, någonting att utreda. Men vi sticker tillbaka till de andra så kommer vi tillbaka sen. Det gör vi. Det ser bra ut. Nu har vi det. Jag som tänkte att vi skulle göra det här innan det börjar regna. Jag vet, men det är hur raskt det totalt det här. Ja, Danny. Slog om direkt nu. Kom han precis tillbaka. Vi tänkte, vi börjar dra nu innan regnet kommer. Och så bara från ingenstans. Ja. Så vi har dragit lite kablar och ställt ut lite. Men... Ja, bra. Men hallå, vilken häftig miljö det är. Alltså, det är helt galet. Det är så fint. Ja. Det är så fint. Känner du av någonting när ni har gått runt annars? För någon där borta. Speciellt, eller? Där borta. Ja, i det här pelar, med den gråtande pelaren. Det satte sig på skallen. Mm. Här kommer de här. Hallå. Har du gått bra?
Det var alltså bland de mest creepy visuella platserna jag varit på. Han tyckte även det var det själsligt, alltså att man kände obehag. Alltså det var värre att gå in där för mig än att gå upp på vinden i Polen. Va? Mm. Ja. Så otäckt där, och jag vill verkligen säga det att jag tror går man in där i natt och vi väcker upp något, då går man in på egen risk. Mm. Noterna var på väggen. Skrivna på väggen? Målade. Oj. Det var målad orgel och ett målat notpapper. Sen hade folk gjort massor av typ försök framkalla och skydda eller vad det var. Alltså. Ja, det brukar vara flera som springer där och gör symboler man inte ska leka med. Antingen någon som är utövare av ganska svarta, mörka saker. Men sen är det också någon där som försöker att göra skyddsrun och allt möjligt. Jag tänkte att vi försöker få upp kameror, kolla hotspot, var ska vi ha kamerorna? Vi har redan dragit allting. Ja, ah, fan vad grymt. Och rullar 32-säckar och grejer. Mm. För nu kommer det mörkna snart. Jajamän. Ja, jag måste ta på mig en tröja, känner jag. Ja, det börjar bli kallt. Det börjar bli kallt. Ja. Jag önskar att ni hade sett kapellet, alltså. Det var sjukt. Jag vill verkligen till kapellet idag. Vill du det? Ja, det vill jag. Jag tycker den här melodin är så jäkla intressant. Ja. Alltså, vi har ju aldrig varit med om någonting liknande än den. Just det, jag hade nästan glömt det där. Vi ska ju placera ut massa föremål. Precis, jag tänker vi tar så lätta grejer som man kan flytta och lätta manipulera egentligen. Mm. Det är inte så tungt att flytta en boll, men det kan vara coolt om det händer. Vi har med oss också massa så här, det är krucifix och det är... Jesus-statyr och sånt, passerar i den här miljön där de kanske inte vill att det ska vara, för det är ganska skralt här inne med grejer. Mm. Vi har även med oss ballonger här nu som vi kan placera ut. Och de måste vi ha inomhus, för här det kommer ju blåsa storm. Ja, det måste vara kontrollerat att det inte har någon korsdrag i heller. Så att... Precis. Har ni kollat ut vart ni ska sova? Men vi kanske ska dela upp oss bara. Ja, jag går till det ljusa rummet. Ja. Hänger på. Om jag hänger med grejerna lite också. Jag är inte lika rädd här som jag brukar vara. Det känns ganska fint. Jag vet inte om det är för att alltså, byggnaden i helhet är väldigt vacker. Eller om det är alltså, bara platsen. Men jag känner mig ganska lugn. Vart ska vi ställa de här ballongerna? Jag funderar bara, för vi ska dra in en kamera hit. Om vi ska ta här eller om vi ska ta in den långa korridoren. Men vi ska ha två sovplatser här för det. Går det bra? Ja. Jag tänker att jag lämnar er och det börjar skymma. Så jag tar och går en liten solorunda. Jag sticker upp till det här kapellet. Okej. Okay. Lycka till. Ja, tack. Var försiktig. Det är flera platser som vi har att utreda. Vi har ju klostret, alltså enormt stor byggnad bara det. Vi har kyrkogården och vi har den här kyrkan som finns också. Jätteintressanta platser. Här på klostret så är det ju väldigt lite inredning och möbler, så vi adderar ju till lite triggerobjekt. Vi sätter in religiösa föremål i form av kors, lätta föremål att flytta på som ballonger och bollar. I hopp om att det som finns här eventuellt blir triggat av det, att det här ska inte vara här, det här är inte den miljön det här ska vara i. Om det kan röra på sig, det får vi se då. Gallery, har vi en kamera där? In the gallery har vi en kamera även. Korridoren här. Chapter room så vi ser den gråtande pelaren. Yes. Reflectory. Ja. Snake pit. Eller ja, det är kloster. Ja, den finns där, ja. Det är fan att vi inte kan övervaka kyrkogården och kyrkan där borta, satanistkyrkan. Ja, men det är ju, för tänka sig, det är ju rätt så långt ändå till de här platserna. Men det, ja, men det går ju ja, det går så, inte. Så vi får köra på handkamera i så fall. Nu går runt. Det jag är mest rädd för på den här utredningen är att vi kommer missa saker som händer. För det är stort. Vi kommer inte vara lika nära varann. Nu måste var och en i gruppen våga söka sig själv fram i mörkret. Och jag är inte säker på att alla är redo för det här riktigt. Ja, där kommer okay. Niklas. Ja, han är där. Han är i the gallery. Man vill jättegärna gå i den här svarta korridoren. Men hallå, vänta. Vad i helvete var det? Och ett skrik av någon. Visst! Det kom därifrån. Det där var ett skrik. Det var ett så här ljus. Jag bara ryser hela kroppen.
Alltså, jag hörde det så tydligt. Ja. Ja, kul. Gå dit. Jättegärna. Okej. Det är konstigt sikt. Man vet inte riktigt var det kommer ifrån. Kommer det inifrån? Kommer det utifrån? Man hör liksom inte vad det är, men det låter som i en skräckfilm. Så vi lägger typ första... Här är typ en passage. Det som är intressant med att sätta ut ballonger här, det är ju sånt här som inte ska vara där. Och när vi lägger upp dem här på linjen så vore det ju coolt om en av dem flyttar på sig. Nu ska vi se. Hör du mig? Yes. Kollar du om ballongen och hur det ser ut i övervakningskameran där? Kanon, bra. Tack för det. Du la en perfekt linje, tror jag. Mm. Det gjorde du bra. Min puls slår så hårt just nu. Och jag ska försöka stilla mig lite grann. Sagt, nerverna är utanpå kroppen och varenda hårstrå på kroppen står rakt ut och varje steg som jag tar på den här stigen är jättejobbigt. Det som driver mig just nu, det är, vad är det för kraft som får mig att känna det här? Jag har några idéer. Och jag vill inte att teamet ska gå hit utan vetskap vad det är vi har att göra med. En likblek huskropp tonar upp sig framför mig här. Sensitivitet här lite. Det jag känner in här, det är att varje legend har ett korn av sanning. Den här entiteten, för det finns en entitet här, som är frammanad. Jag tänker inte säga att det är en demon, utan en mörk, mörk energi. Driven av hat, ondska. Som får näring av människorna som kommer hit och som gör de här ritualerna. Det här är starka energiminnen. Jag tror för första gången på att legenden är sann. Och den här platsen slumrar inte bara, den håller på att vakna till liv. Känslan är precis som att någon står i dörrhålet nu och tittar på mig. Nej, nej. Frågan är väl vart man ska ställa. Vi har ju kameran där. Ja. Är det blött? Ja. Va? Ser vatten nu så där, eller vad fan är det? Det är vatten. Fan, det var kommer det ifrån? Nej, det kommer ju inte ens härifrån. Vi har vatten, vitt vatten på pelaren av tårar där. Ja, jag kan komma ut. Det går inte att förklara. Alltså, om det hade varit läckage så hade det ju liksom blivit en pöl. Alltså det hade ju runnit på samma ställe, men det är droppar. Jag vet inte. Det är någonting som inte stämmer. Vi hittar liksom inget hål. Vi hittar inte. Kommer från golvet? Nej. Kommer från stolpen? Nej. Alltså, det är blött. Alltså, vi kommer in hit. Öppna dörren. Det är stängt. Det är vatten där nere. Men alltså, det ser jättekonstigt ut. Kolla färgen på det. Ja, kolla. Oj. Alltså, det är inte... Men är det blött? Det är inte... Ja, det där är blött. Jag har redan varit med fingret två gånger i det. Och det är konstig färg. Ja, det är det. Det här fenomenet med vatten som kommer, eller vad det nu är för någonting, den här vätskan som kommer, det har vi aldrig varit med om innan. Frågan är var det kommer ifrån. Kan det vara så att vi stöter på någonting här som vi aldrig tidigare har fått bevittna egentligen? Men ska vi testa en grej? Vi tolkar rent här, så att det är helt torrt, och så sätter vi papper runt alltihop. Vi gör det.
Och sen får ni sätta ut det sista med kameran och fixa och sen måste vi komma igång. Mm. Ja. Vart ska bollen då? Ja, men sätt dem i någon form av linje framför. Ja, vi kanske borde ha dem i närheten av pelaren. Det som är så bra med det här rummet också, vi har ju alla pelare i bild. Framförallt den gråtande pelaren. Så det måste vi försöka dokumentera sig. Finns det någon naturlig orsak eller är det någonting paranormalt? Ska vi placera ut någon staty här? Ja. Vi har med oss lite sådana här. Andreas borde ju varit tillbaka för länge sedan. Ja. Vi måste ju dra igång utredningen. Men vi måste sätta på rec nu då. Ja, det måste vi göra. Nu hörde jag ett digitalt pip. Det lät här, pip, pip, pip. Det var inte en fågel. Hello? Det är dags för mig att lämna den plats som jag kommer återvända. En puls går 180. Jag är rädd. Och nu känns det verkligen som att jag är iakttagen. Impulsen är att jag vill springa härifrån. Men att springa i blindo i mörkret med en ficklampa som lyckades stänga av. Det är inte en bra kombo. Men jag vet vad det handlar om nu. Där står bilen. Ja. Jag knäpper inte av än. Fan. Ser du någon knuffa på bilen? Är det bara där? Vänta på Andreas med den. Han har varit borta jäkligt länge. Ja, vi måste börja utreda det efter 12. Men vi kan inte vänta på Andreas med den. Nej. Vi måste börja nu och släcka ner. Mm. För jag vet inte när det ljusnar här i Italien. Hallå? Men man pratar om trollen. Oh. Vi pratar om dig, vi har försökt ringa dig. Det blir jäkligt som att liksom det är helt sjukt, jag har försökt ta tag på någon i teamet. Det är ingen som svarar. Ja, vi har försökt ringa dig också, men det kommer inte ens fram signaler. Alltså, jag vet inte hur jag ska beskriva det som hände mitt i det här stora tornet. Så det känns som att någon står och tittar på mig. Så jag vänder mig om, jag fick lampa. Fick lampa slocknar. 10-15 sekunder, helt pitch dark. Och sen hörde jag ett ljud som inte hör hemma i skogen. Jag tar mig till bilen, känns som att det tar en timme och dit. Och det är någonting som knuffar bilen en halv meter framåt. Alltså den informationen som Andreas kommer med, den är lite så här, vänta nu, vad har vi med att göra här? Man blir ju nyfiken, men när han kommer tillbaka skärrad, då är det på riktigt alltså. Jag fick sms nu. Mötte du Lars, fotografen? Nej, det var ingen där. Men han är där nu, och han vägrar gå in där. Han håller på att springa därifrån. Va? Så Olivia, assistenten, har åkt upp dit nu. Men är han okej? Okay? Alltså, ska vi åka dit? Ska vi inte vara där själv? Olivia åkte dit, va? Mm. Ja. Så att de hör av sig så fort det kommer läget. Jag tänker så här, alla vill åka dit, det är där det händer. Mm. Men vi släcker ner här, tar en runda här och bara kollar. Händer ingenting här så sticker vi upp dit. Mm. Jag tänker att vi har ju inte varit här inne. Nej. Vi har ju också hört, jag och Niklas har ju även hört skrik här. Någonting har ju fortfarande hänt. Det har droppat från pelan. Ja, den här gråtande pelan, det var vatten nedanför där. Ja, men nu inte måste en pöl utan droppar liksom. Men nu måste vi släcka ner. Ja. Ja. Jag är djupt oroad inför natten. Av flera skäl.
Vår fotograf Lars kan inte gå in i kyrkan. Jag pratar med en extremt luttrad fotograf. Han är van att sticka iväg i de här miljöerna, i de här energierna och göra sitt jobb. Och det är oroväckande. Mitt mål med den här rundvandringen är att se om jag kan förtydliga den här känslan som jag har. Kan vi få kontakt med någon ande som är här som kan berätta mer för oss? Det här är väl hallen där de avrättade munkar, va? Det är ju the rectory här. Drar väl igång en EMF bara för att ja, men känna. Precis, kolla av och se om vi har några... Ska vi bara gå runt lite grann och se om vi får in någonting? Och bara känna efter. Ja. Finns det någon här? Men det är svårt att säga på engelska. Italienare är inga fan av engelska. Ett tips är ju så att andevärlden funkar så här. När vi sänder ut en tanke, en intention, då plockar den upp den. Det är så andevärlden kommunicerar, även om vi pratar olika språk. Jag kör igång en avlös också samtidigt, så ser vi ifall vi får igenom några intressanta ord som kan man koppla till. Ja, jag tänker också då, om man kan få igenom några ord som kan man koppla till djävulskyrkan. Vi ser. Här är The Gallery, va? Mm. Här är The Gallery, ja. Och här i mitten så har vi ju kors uppställda precis. Ja, just det, framme, ja. Vad var det? Vad var det? Det som sa typ 13 på engelska. Ja, så här, 13. Det är någon här som vill kommunicera med oss. Såg en rörelse där borta. Du som vi hörde precis, kan du passera det lyser? Det är någon som... Alltså jag känner att vi har någon längre bak i korridoren som inte riktigt vill komma fram. Mm. Nu hörde jag igen. Vem har vi här? Abort. Avbryt. Master kom det igenom. Följ gärna med oss och fortsätt prata. Vi kommer att fortsätta att gå och titta här och se. Här är en annan energi. Helt annan energi. Det är som att gå in i ett annat hus. Det är en viss temperaturskillnad, men det känns som att här är vi inte välkomna. Ju längre vi har gått in här så ökar känslan. Jag känner att det är någon som, den här mannen, han står... Jag ser hur han står i dörrhålet och bara tittar på oss. Här? Ja, dörrhålet där. Står du här? Kom in här, kom till oss. Gå fram till Tony. Me fick upp mig. Ja, du som, om du är där, kan du komma hit till oss? Vi är här för att försöka förstå vad som händer i kyrkan. Tack. Där borta. Tack. Vill du prata med oss om det? Du får säga nej. Du får säga ja. Jag kände ett misstroende, alltså att det var verkligen så här... Ni ska inte vara här. Mm. Vi ska inte vara här. Väldigt lugnt på instrumenten också. Alltså det är så här... Det som du sa, Jocke, det brukar ju vara mer så här ändå att... När det har varit starkt. Ja, alltså ingenting på EMF-mätaren. Ska vi gå vidare till den här gråtande pelaren och se om vi kan få något där? Vi gör det. Jag vill bara passa på att säga att utanför här... Så ser jag skepnader. Jag räknar det till 5. Så det är som att de går långsamt mot byggnaden. Ska vi till där bortet först eller? Vi tar kyrkan först. Hörde ni? Var är det? Nej, där. Aha. Ja, jag trodde att det stod någon i bilen.
ner. Alltså, det lät verkligen exakt så här. Det kom därifrån. Jag förväntade mig att någon skulle stå vid bilen. Det är coolt att du hör det. Mm. Kanske något som sprang iväg precis när vi kom. Det finns ju en gammal kyrka på det här området som vi inte har varit i än. Det ska vara ett förråd idag, men jag tänker att det ändå kan finnas ganska mycket kvar eftersom att det har varit just en kyrka. Gud, vad instängt det här kändes för att vara en kyrka. Mm. Alltså, det ser ju inte ut direkt som en kyrka. Nej, verkligen inte. Det var nästan så här öronbedövande tyst där inne. Ja. Men jag fattar inte den här delen, den är ju som... Alltså, den är ju typ igen. Alltså, det är hur mycket som helst står man för. Ja. Is anyone here? Can you make a sound? Det låter som att någon går på övervåningen. Can you do that again? Och mäta den in. Det är en. Ja. Men det låter verkligen som att... Tänk också hur mycket sten det är. Ja. Alltså att det... Alltså om någon skulle gå på övervåningen så skulle det ju inte låta så mycket högre. Nej. Jag kollar, jag testar en spiritbox. Den låter lite grann. How many are you in here? Can you talk English to me? Wow. Det enda ordet som kom igenom på engelska där var typ away. Okej. Det var en smäll borta vid Johanna. Vad var det? Nej, det var som det lät som en sten typ. Men, som kastades mot väggen. Precis när han sa go away. Och så lät som att man typ tog, alltså typ den här sidan. Så här. Ja, fast inte ner så då. You want us to leave this place? Ska vi gå vidare där? Alltså det känns ju ganska lugnt här, men det var ju coolt det där. Om det var, tajmingen var ju fruktansvärt cool. Ja. Vi försöker känna in, känns det konstigt när vi går här? Känns det konstigt när vi frågar det här? Händer någonting när vi gör så här? Men det är liksom små saker, väldigt små saker som kan vara precis vad som helst egentligen. Det kommer en doft här som ganska unken. Ja. Och du kommer tänka att det är en gammal plats. Men den här doften kommer ofta när viss typ av energi akklimatiseras. Det är någon uppladdning. Det luktar nästan... Gud! Det luktar svavel. Svavel är ju tecken på demonisk aktivitet. Ja, det är inte ett jättebra tecken. Nej. Jag har en stark känsla att snart händer någonting här. Sen om det har med kyrkan där borta att göra. Eller... någonting här. Utsch, vänta. Här kom det direkt någonting. Någonting som rör antennen precis och påverkar. Joakim, du sätter handen mot antennen så förstår du vad som händer. Vad sa jag precis? Ja. Ungefär här var det. Ja. Kan du göra det en gång till? Där. Jag ställer mig här och ser om vi kan få något. Intressant, vi har inte haft någonting där. Kommer du från kyrkan? Vill du att vi ska gå till kyrkan och spela noterna baklänges? Ja. Det är ett gensvar. Verkligen. Den reagerar ju på när vi pratar om noterna. Ja. Mm. Det är enda gången vi har fått kontakt på hela rundan. Men det är intressant ändå att det kommer bara... Vi har gått ganska mycket med den här nu. Nu börjar vi kalla det här inne. Ja, jag sa att energin håller på att laddas upp. Det luktar svavel. Det är någon som vill att vi ska spela det här. Och vad händer när vi spelar det här? Precis. Så jag kollar av temperatur. Det är något som kommer mot oss nu. Ja, jag är inte ens medial och jag känner av det. 0,1, 0,2 milligauss. Du känner av också ett EMF-fält här. Det är som att det är en entitet nu som jag inte är helt bekväm med. Något som är tillhör klostret eller något som har kommit till? Ja, alltså känslan när jag var uppe själv i kyrkan, den börjar smyga sig på här.
Vilket är rätt oroväckande. För nu kan vad som helst hända. Vi går till pelaren då. Ja. Man skulle kunna tro att energin är koncentrerad i bara kyrkan. Men det är som ett kraftfält som spänner sig över hela området. Det är starkare i kyrkan, men det finns en connection till klostret. Och här har vi pelan. Oj, kolla vad blött. Det är jätteblött. Det är hur mycket som helst. Men nu har det runnit på, kolla. Här måste det vara blött. Här då. Okej. Nu. Direkt, 0,2 mg också, vi slår på EMF. Det är helt sjukt, alltså, vi har haft övervak på det där hela tiden. Alltså jag blir så här, bara, var kommer det ifrån? Hur går det här till? Ja, vars kommer det där ifrån? Ja. Purified. Vad betyder det? Renad. Renad. De träffar ju folk här för att de har fritt. Det är det ordet jag får upp, kolla. Purified. Det sägs ju att de här munkarna förgripit sig på människor. Det var ju i det här rummet de dömdes. Så jag tänker om tårarna kan ha någon koppling till det. Väldigt kraftigt just runt den här. Nu är det den här känslan igen. Från kyrkan. Det känns som att det kommer smälla snart. Alltså, det känns som att det är... Alltså fysiska märken, fysiska skador på gången nu. För det är den tonen i energin. Kan du göra någonting på någon av oss när vi står här? Du får röra oss. Make a mark. Ta tag i oss. Beröra oss. Ska vi gå tillbaka till de andra och kanske be oss till kyrkan? Mm. Vi fick ju väldigt tydliga grejer på just det här. Ska ni spela melodin, noterna? Ja. Precis. Jag har inte en helt bra känsla inför det här alltså. Jag får se. Vi håller på och preppar för djävulkyrkan. Ja, bra. Tända massa ljus. Precis. Jag tar med en massa utrustning. Det här är statiska puckar som man kan lägga upp så att om någonting kommer gående så kommer en och en lysa upp. Så jag ska testa. Intressant. Händer det något? Alltså egentligen inte. Nej. Samma för oss. Ja, det är så. Så vi håller på och preppar för kyrkan och vi drar dit alla. Mm. Allting drar ju oss dit. Ja, mm. Det enda gången vi fick något svar var när vi nämnde de här noterna eller kyrkan. Mm. Ja, det är så. Så packa med allt vi kan nu. Mm. Vi kommer att köra noterna baklänges. Yes. Japp, vi köper det. Då har vi rätt mycket. Jag är väldigt lugn här, men jag börjar bli lite orolig över att gå upp till det här kapellet. För att Andreas kommer tillbaka och refererar det som att det känns värre än Polen. Och då undrar jag, vad kan vara värre än Polen? Ska någon dö? Alltså det här känns inte bra, Jocke. Jag har ingen bra känsla i kroppen. Nej, jag är lite nervös för det är jag som kommer åka på och spela den där melodin baklänges. Jag förstår dig. Alltså det är så här, det finns ju goda skäl varför jag säger vi ska inte spela upp den. Men nu gör vi det. Du har inte varit där än, Jonna. Hur känner du då? Nej, alltså jag är bara typ taggad på att se som att alla som har varit där har verkligen känt så himla starkt och att de liksom har verkligen, verkligen påverkat. Så att jag är ju peppad på att känna om jag känner det också. Ja, de enda reaktionerna vi har fått på våra runder i klostret är ju just om noterna och den här kyrkan. Det är ju enda gången vi har fått ett svar. Att få se den här kyrkan mitt ute i skogen, placerad där uppe, man går upp mot den också. Det är lite så här skräckfilmsgrej. Vad kommer vi stöta på här? Riktigt häftigt ställe. Första känslan när vi kliver upp hit igen, det är att vi ska inte vara här. Jag har bara skrapat på ytan vad vi har att göra med.
Vi ska inte leka med det här. Jävlar. Jäklar. Det är så häftigt. Wow. Verkligen. Riktigt häftigt. Jag tänker innan vi spelar upp den här melodin att vi ser om vi kan få fram några svar, om den vill att vi ska spela upp melodin. Men ska vi placera ut lite grejer bara runt omkring? Ja, så ser vi ifall vi får någonting. Då går det för Lars. Lars. Ja. Han håller på att spy. Liran. Hjälp att. Gud. Vad är det? Är du okej? Ja, det är bra. Ja, vi provar igen. Varsågod. Jo. Ja, hallå. Jo, men det är... Jag vet inte vad det är. Varje gång jag går in här så... Så jag tror att han känner som jag när jag är här. Är det okej? Kolla. Det hände samma sak som på Loftus. Hans öra blev rött också. Mitt vänster öra börjar bli stekigt. Det var ju då... Kolla, kolla med kameran. Samma igen. Kolla det örat. Det är ju illrött. Vad jäklar! Samma och Lars reagerade likadant som vi gjorde när vi gick in i det rum. Det är illrött igen. Jag vet, och jag känner det. Åh jäklar, spegel! Åh jäklar! Jag börjar hetta på min vänstersida. Alltså det känns som mitt öra börjar brinna eller någonting. Men det är svinrött. Är det det? Det är jätterött. Så det är som att man har dragit i örat. Det är svinont. Lyran börjar må illa, spy. Det har han gjort en gång tidigare. Det hände på Loftus hål. Samtidigt då så var Niklas öra illrött som att han har nypit in. Och då tänkte jag, är det någonting som är sammankopplat med det? Djävulen. Loftus hål var känt för att djävulen var i den byggnaden. Djävulkyrkan är känt för att det är djävulens kyrka. Då fick jag gåshud. Jag tittar, jag ska lägga en rörelsedetektor här borta och se om vi kan få en rörelse här. Jag tänker att jag sätter en wide-shot-kamera här. Som backup om något händer. Finns det någon här? Do you want us to play the notes? The devil's melody? PRP. Direkt du säger play the notes. Want us to play the devil's melody, the notes? We got the melody with us. If you really want us to play it. Lås igen. Alltså det är så konstigt. Det är jättekonstigt. Can you show us what you want us to... Whoa, rött! Allt! Oj, allt! Men gud! Do you want us to play the devil's notes reversed? Make a sign for us. Bail reveal. Va? Bail. Nej. Ja, grönt. Ja. Grönt på den. Svar ja. Reveal Bail. Ensamma längre. Vem är det som är här med oss? Kan du göra ett ljud igen? Kan du komma och ställa det här? Så kan du ta i den här antennen. Så kommer vi veta att du är här. Jag kan ta REM-podden och ställa ner på marken här. Båda två? Båda två samtidigt, Jocke. Kan du ta i antennen här? Det är fel antenn. Bakom. Kan du komma med mot mig? Ställ dig i mitten här. Någonting händer ju här i alla fall. Någonting är det. Ska vi testa att spela upp melodin baklänges? Okej. Det finns ju en idé som jag starkt motsätter mig, och det är att spela den här melodin. Har du den baklänges? Ja. Varje legend finns ett korn av sanning. Och
Jag vill inte att vi ska spela den. Jag vill avråda in i det sista. Ni vet vad jag tycker om det här. Alltihop. Vem på? Kloster. Vem på? Black birth. Svart födelse. Vem på det? Allihopa. Åh jävlar! När låten sätts på så stelnar jag. Jag har nog aldrig varit så nervös och stått och väntat på min död så mycket. För det är ju inte en behaglig låt och vi vet ju vad det sägs att den gör. Vad var det? Det där var inte högtalaren, eller hur? Nej, men det var något... Det lät som en radio drog igång. Ja, det lät som en radio drog igång. Jag mår inte helt bra här. Va? Såg du? Va? Såg du en... Jag tyckte något passerade precis framför ja, ljuset. Ja, alltså, härifrån och så, och det var någon dimma. Jag såg Va? Bara uppe i kameran där. Så rent teoretiskt har vi precis släppt loss någonting enligt sägen. Och allting går igång. Det hände ju en jävla massa när vi spelade upp den. Det gjorde det ju. Cross. Kors. Vad är det som har hänt på den här platsen? Ljud ute. Det är ingen här. Det är ingen här. Det är... Jag hörde jättetydligt. Vad var det? Det var som att någon gick i grus. Alltså, som att det hade varit grus här. Man hörde, alltså man hörde supertydliga fotsteg. Sacrifice. Offer. Who do you wanna sacrifice? Liran. Det är något på gång här nu. Liran. Men gud. Var du borta precis? Liran. Hör du mig? Jag är ledsen. Vad så. Kommer hända? Du måste få ut honom. Hallå, kan ni ta av honom kameran? Följ. Liran, hur är det? Jag kan inte vara där inne. Hörde du att jag pratade med dig? Jag vet inte. Hörrni, känslan ändrades helt och hållet. Både jag och Jonna känner det. Nej, men alltså, fattar ni precis vad som hände med Liran? När alla ni gick ut så var det varmt här inne. Ja. Va? Och inte så här att ljusen, utan det var liksom... Känslan är fortfarande mycket bättre. Det är ja, som att exakt. Det var verkligen som att... Som att något kanske gick med honom då? Exakt. Alltså, det känner ni inte. Det. Alltså, det är ju lätt här inne nu. Jag känner mig lätt. Det är som en helt annan byggnad. Do you want Lars to come back? Camera. Preacher gone. Prästen borta. Gone. Predikaren. Det pekar ju mot Lars allt som kommer upp här nu på verkar det, verkligen. Jag vill att Lars kommer tillbaka och se, så ser vi. Han behöver inte liksom stanna om han mår dåligt. Utan jag vill bara se om det liksom... Jamma. Om det skulle hända någonting. Jag är inne på Jonas spår. För det var en annan känsla när han var här. Jag går och kollar till honom. Ska vi prova om han vill bara stå här utanför då? Obviously säger i alla fall haunting. Haunting? När vi pratar om Lars. Okej. Satan. Haunting. Satan? Fick du upp Satan? Efter det kom oxygen med Satan haunting. Haunting. Oj. När du sa det. Soon with us. Soon. Va? Kan det vara? Är Lars på väg hit tror ni? Remove fick jag bort. Ta bort fick jag direkt.
Remove vadå? Ja. Min hand eller Lars? Vad ska eller? Vi ta bort härifrån? Halla i Lars. Oj. Oj. Samma som när jag släppte honom. Är det här? Det var precis när jag släppte honom. Åh oh, gud. Jag la min hand på Lars och slutade. Vad sa du? Jag släppte Lars, då började det låta. Jag la min hand på Lars, då slutade det. Du är okej? Okay? What? Okej. Okay. Ni ser mina händer. När vi släpper loss den här entiteten så förväntar man sig att det ska, hela tornet ska risa och marken ska skälva. Den gör ju inte det. Utrustningen går igång. Det jag upplever, det är att någonting brakar loss. Men på ett plan som vi inte kan förnimma. Har det påverkat klostret? Har det påverkat kyrkogården? Nu kan vi ju se om det har hänt någonting i klostret. För när munkarna gjorde det här, som vi gjorde nu, då hände det ju massa saker i klostret efter. Ska vi släcka ljusen? Ja, det tror jag. Det måste vi väl. Vi måste ju åka tillbaka hit och stänga till det här sen. Lovar ni med det? Vi lovar. Mm. Nu är det inte långt kvar tills det kommer ljusna ute, så nu måste vi vara effektiva. Mm. Om någon vill prova på kyrkogården så måste de dit nu i såna fall. Jag kan inte. Alltså jag kommer inte kunna koncentrera mig på att utreda. Jag har ju inte varit där, så jag tänker att det är klart att jag går dit. Är de som hänger med? Jag har ju varit där, så jag kan hänga med. Mm. Då kör vi klostret. Mm. Mm. Jag har en idé. Munkarna, de förgreps ju på liksom kvinnor och sånt. Så jag tänker om ni är där inne ensamma, mm, så kanske vi får någon reaktion. Ska vi testa det? Mm. Då kör vi. Tar ni en bil och vi tar den andra. Yes. Som en sista grej vi vill testa nu när vi har spelat noterna baklänges. Kommer det hända någonting i klostret? Och då tänker vi att det har bott munkar här som har förgripit sig på människor. Så vi skickar Jonna och Johanna ensamma och ser om det provocerar fram någonting. Du och jag hade aldrig vågat gå här. Nej, det är faktiskt väldigt sant. Det är ju en lång korridor. Precis. Men jag har aldrig känt sånt himla obehag här faktiskt. Nej, men det känns ännu mindre obehag nu. Vi åker tillbaka sen till klostret här. Och experimentet blir då att låta tjejerna gå runt i det manliga klostret. Och det blir ju ganska intressant. Kan det hända någonting? Vi är vid ballongerna nu. Som jag har sagt hela tiden att det är det finaste rummet här, typ. Vi har en speldosa. Är den på? Yep. Är det någon här? Om det är någon här inne med oss så går vi de här röda ballongerna och får dem att röra på sig. Ja. Går det bra för er? Händer det något? Det händer ingenting. Det var du som skrämde livet ur mig. Känns det någon skillnad när ni går nu emot innan vi var i kyrkan? Det är mer fridfullt nu. Jag är inte det minsta rädd. Okej, ska vi gå till det läskiga rummet då? Var det gråtande pelare? Mm. Ja. Den gråtande pelaren, så får vi se om det har runnit ännu mer vatten. Vart kommer vattnet ifrån? Har det droppat ner? Det är superblött. Oj! Alltså det är mer blött än innan. Men alltså det är så konstigt för att det liksom, det rinner inte ifrån någonstans. Har det kommit mer vätska? Jättemycket. Det var ju Tony och Niklas som var här sist. Och det ligger papper så det är svårt att säga. Men det är ju jätteblött på pappret.
Pelaren är torrare än någonsin och vi liksom ser inte var det kan komma ifrån överhuvudtaget, utan det måste vara från golvet liksom. Jag kan inte förstå hur det kan komma upp från golvet i så fall. Bra teori. Att det kommer från golvet istället. Jag tror också det. Mm. Jag har aldrig sett det här innan. Jag har hört talas om olika saker, statyer som gråter eller både blod och allt möjligt. Det här är första gången jag får se det fenomenet på egen hand, om man säger så. Vi har ju full koll med kamera på det här och ändå dyker det här upp från någonstans där inte vi kan förklara. Kan vi få höra en dunst eller någonting? Du som skrek förut, kan du skrika igen? Nej, alltså det är ju stendött liksom. Mm. Jag får gå tillbaka. Det händer ju ändå ingenting. Alltså vi har ju ändå försökt. Men alltså gud vad coola vi har blivit. Ja. Antingen så har ju vi liksom blivit lite mer tuffa och kanske vågar utmana oss mer och känna att ah, men det här kan vi göra på nästa ställe också. Men det kan också vara så att vi faktiskt kände att det här klostret inte var så himla läskigt. Hoppas de har fått lite mer lycka i kyrkogården då. Alltså jag känner, vi pausar här lite. Det är... Jag underskattade nog den här platsen. Det är som att gå i gyttja och jag hör många röster här. Okej. Okay. Det känns som att vi har att göra med platsbundna själar här. Jag känner att det är någonting framför dig här. Och sen har jag någon här ungefär vid den här busken här. Och sen känns det som att jag har en precis bakom mig. Alltså bara ryser hela ryggen när jag står här. Ja. Det är alltså varenda hår på kroppen står. Så här var det inte när jag var innan, kan jag säga. Här är de dödaste män. Känslan när jag går in slår mig direkt. Jag har begått ett misstag. Jag går in med garden sänkt. För jag tänker att det kan inte vara värre här. Och det straffar sig direkt. Vi tar oss lite in här. Ja. Alltså det är någon på mig bokstavligen. Det känns som att jag bär någon på min rygg, Tony. Bakom? Ja. Det är som att du ska sitta på min rygg. Alltså jag kan knappt stå upp. Är det kvar? Alltså det är helt sjukt. Vem är du? Kan du visa dig? Ja. Hon krampar i bröstet. Jag måste bara... Här släpper det faktiskt. Vi har ju jobbat med Andreas väldigt många år och jag har aldrig sett han så tagen och så skakad. Jag försökte till och med pusha honom att gå längre in i den här kyrkogården, men han gick ju faktiskt ner på knä och det har inte jag sett han gör innan. Så skakade jag aldrig faktiskt sett honom. Händer det där en gång till, då kommer jag nog fan att svimma, alltså på riktigt. Är det så starkt? Ja, jag har varit med om det. Att det blir så... Ja, så att jag känner igen den här känslan. Okej. Okay. Oh. Vad var det? Det lät som något som prasslade här. Se om du uppträder igen. Alltså vi är ju långt ifrån. Det är något på backen där. Nej, en liten titta, en liten kaningis. Ja, kanin var det. Åh, gud, pulsar. Nu såg jag någonting uppe på fasaden där. Någonting for precis upp från det vänstra hörnet upp över det högra. Kan du visa dig om det är någon som är där borta? Kan du göra ett högt ljud? Det känns som att det står folk och tittar på så här. Det känns som att vi är inte själva. Det känns som att det står människor och tittar på så här. Ja.
Så det är det som är jättestark känsla ändå, att det är... När som helst känns som att jag ska kunna se ett ansikte bara poppa fram. Känner du att du vill gå djupare in? Men jag tror vi försöker ta oss dit bort till de där gravarna. Vi gör det. Vi provar och så ser vi, så kan vi stanna till där. Till en början när vi går in i kyrkogården så är det... Ja, man känner väl en känsla av att det är någon som tittar på en. Men när vi går längre och längre in så får man det här större obehaget. Jag ser Andreas bli väldigt, väldigt påverkad. Men jag kände ändå att vi måste ta oss fram till de här gravarna för att se om det händer än mer saker. Men här är deras tombs. Alltså de som nu har vilat här, de är ju inte kvar i sina gravar. Men energierna är kvar. Det är inget snack om saken. Så går vi vidare här. Okej. Så här har vi en del. Vad fan är det? What? Någon gick där. Hörde du inte? Nej, jag var precis på väg framåt. Var det där? Det är kallt här nu. Verkligen. Helt plötsligt börjar vi imma när vi pratar. Det känns som någonting kom in här nu med oss. Ja. Känner du vad kallt det är nu? Det är svinkallt. Is there anybody here? Hello? Anybody there? Det är som någon gick hitåt. Ja. Ja, lurigt alltså. Jag blir inte riktigt klok på den platsen. Du, vi behöver gå tillbaka till teamet. Yes. Klockan klämtar. Nu kommer den här mattheten igen. Här var det tungt. Här var det jäkligt tungt, Andreas. I benen och i ryggen. Åh, skojar inte. Det känns som att det är någon som håller fast den. Är du okej? När vi är på väg ut så är det som att någon håller fast den runt midjan. Och det blir väldigt jobbigt att gå därifrån. Andreas känner samma sak fast längre ner, att det är väldigt tungt i benen. Ungefär i mitten av kyrkogården. Också en känsla som inte går att dokumentera, men den finns ändå där. Det här är mitt första besök här och det känns som att energin här har... Hör du? Ja. Steg där inne. Bakom oss precis. Alltså det slutar ju inte. Ja. Alltså jag undrar vad de andra är med om inne i klostret nu. Ja, det kan vara spännande att höra och se vad de... Det hänger ihop med det som vi har gjort. Ja. Vi drar. Det är helt sjukt lugnt i klostret. Verkligen. Det var en helt annan känsla när man var uppe vid djävulskyrkan. Och nu har ändå tjejen gått runt. Jag tänkte om det ska då dra igång någonting med. Halloj! Här händer ingenting i klostret. Det känns ju lugnt och fridfullt här typ. Mm. Vi hade ju allt annat än lugnt och fridfullt. Nej, det var verkligen det... intressant. Helt annat än när vi var där. Jaha, det var en annan känsla. Ja, det är jätteannorlunda känsla. Du har varit jättepåverkad. Jag har varit helt golvad. Men vi tog oss igenom där, vi bildade oss en uppfattning liksom. Och de som ligger där, de var galna eller besatta. Andreas och Tony kommer ju tillbaka från kyrkogården och är rejält skärrade. Kopplat till kyrkan. Det kan finnas ett samband. De berättade som att det har stått massor människor och tittat på dem. Och när de skulle gå därifrån så var det som att någon nästan höll dem kvar. Då ångrar jag lite att jag inte åkte till kyrkogården, kan jag säga. Det där hade jag velat uppleva. Det jag känner är ju att jag vill att vi spelar melodin rätt. Och att jag stänger den här cirkeln. Är det någon som vill följa med? När jag följer med så tar vi och fixar det. Ja, vi går och lägger oss då. Mm. Let's go. Yes. Bra jobbat hörni då. Ja. Detsamma. Solen är på väg upp. Vi har lugnat ner sig väldigt i klostret. Men vi har fortfarande uppgift kvar att göra. Det är att stänga ner. Så vi måste ju spela den här låten rätt väg. Känns det? Att gå in här igen? Nej, det är obehagligt.
Det känns fantastiskt att vi kunde åka tillbaka och stänga ner. Det känns som att det hade den verkan jag hoppades på. Det drog vi nog åt rätt håll. Bra jobbat. Bra. Vi går ner. Japp. Men jag har 10 000 intryck och jag kan inte gå och lägga mig. Jag måste ta en allvarlig fundering på vad jag är med om. För mig var det här värre än Polen på så många sätt. Men det är för att det pågår saker här inne och här inne i mig som inte de andra kan se eller förnimma. Jag är supernöjd. Men man ska inte hoppas på för mycket heller. Utan det som händer, det händer. Och det är det jag tycker är spännande. Nu måste ju alla vara vakna. Mm. Det här, alltså det är omöjligt att sova på det här. Alltså det går inte. Det känns som att det hade varit varmare att stå upp. Mm. Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte var besviken. Självklart så hade jag hoppats på så mycket mer här. Men man måste förstå, det kan inte hända hur mycket som helst på varje ställe. Går man in med den inställningen, då kommer man bli besviken. Nu är det ju ingenting. Inte en droppe ens. Det är sjukt bara för att vi är här inne. Ja, då händer det ingenting. Den här djävulkyrkan, där tar jag med mig intressanta saker ifrån. Det var ju höjdpunkten på den här utredningen. Tänk snabbt! Oj, oh, jäklar! Tänk snabbt! Snyggt! Ni sover gott? Nej, det går ju inte. Har du... Det går ju inte att sova, det är stenhårt. Men jag tror inte att Tony och Janna har sovit heller, men vi går väl bort och sticker. Ja, gör det. Den känslan man har nu i kroppen efter att man spenderar natten på det här stället, det är mycket frågetecken. Vad för sig går egentligen här? Vad har vi med den här kyrkan, kyrkogården, med det här klostret? Vad händer här egentligen? Bara frågetecken jag har. Och det kommer ta lång tid att smälta allt det här. Är vi redo att dra? Ja, nu får det vara bra för. Det gick ju inte att sova på det här golvet. Det är ju så hårt. Lars, så. Hur mår du? Jag känner mig mycket bättre nu på morgonen faktiskt. Men det är skönt. Skönt. Ja, men det kändes ändå som att vi återställde det vi rörde upp. Och det tycker jag känns helt fantastiskt. Mm. Men vi packar ihop och sticker vidare. Jo. Ja. Bra jobbat, Annie. Detsamma. Grymt. Tack för att vi fick komma. Tack för att vi fick vara här. Följ inte med oss hem, stanna här. Vi respekterar dig. Du respekterar oss. Efter den här utredningen så är jag ju lite tillbaka. Jag är skeptisk nu igen. Jag kräver ju mycket hela tiden för att hålla igång att jag ska kunna tro på att ett paranormala existerar. Men vi får se vad nästa utredning visar.